Hrivik. Quenneville, Hrivik kämpar på den vänstra sidan nu. Det kommer avslutet. Returen går i mål. Det är kvitterat. Lukas Elvenes. Vilken debut i Leksands tröja. Ja, det kan man snacka om, en debut. Parkerar sig framför mål. Varit speluppläggare långa stunder både på vänster och höger sida. Kommer ett ganska lagom tårtskott kommer vi se här från Quenneville.